Halloj, halloj på er alla där ute. Jag har en katt här som är väldigt intresserad av hönsen. Den här heter Sorry. Han brukar vara väldigt förkynt av sig. Han inte så jättemycket för att komma, men han börjar faktiskt... Hej! Sorry! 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 Vad gör du med hönsen? Nu kommer Sirius också. Det är någonting, de vet att de inte får reta hönsen. Och hönsen försvarar sig och attackerar dem. Så nu har ju Agda blivit väckt. För jag såg att katten var här uppe på taket här. Och nu är Agda väckt. Men jag kan inte... God morgon! God morgon! God morgon! Har de skrämt er? Ja, det var inte snällt. Jag kan inte släppa ut er än. Jag tänkte gå en liten walk and talk nu. Hej, god morgon. Det är Vera. Hej, Agda. Ja, klockan är nog 7 snart. Kuckeliku, klockan är 7. Ja, och sorry. De är nyfikna för tuppen börjar låta. Och det tycker de är jobbigt. Han försvarar sina hönor. Och så är det med det. Men okej, okay, jag går på en promenad. Nu kommer ni säga kanske få höra Agda en del. Han är upprörd. Han är upprörd. Nej. Gå bort. Nej, gå bort. Nej, jag vet du är jättesnäll, jag älskar dig. Sorry, jag älskar dig, men vad har hänt med dig? Va? Jag vet att du kan jaga sorkar. Nu får du gå in gubben, får du gå in. Ja, jag ber om ursäkt alla till... jag säger god morgon till denna tidiga lördagmorgon. Det är lördag, det är november och det är 7-8 plusgrader. Jag har sovit färdigt som vanligt. Det är väl ingenting nytt att jag blir bish. Vaknar kanske vid 5, 4, 5, 6. Jag har börjat lärt mig att en teknik och hur jag ska somna om. Så jag kan somna om fast jag har massa besvär då va. Så är det med det. Jag har vilat färdigt. Många av er ligger och sover. Ni är slutkörda. Ni känner att ni behöver eran sömn. Ofta så är det då lördag och söndag morgnar som är den här morgonen. Då man vill ligga kvar och man vill sova. Men så är det ju inte för alla. En del av oss måste ju gå upp. Man har massa djur, man kanske har små barn, bebisar. Och man är ju så trött ibland när man har småbarn. Även om de små liven är helt fantastiska så är man ju så himla trött. Men jag är inte trött. Jag har redan gått igenom det här. Nu är det två som vill följa med på walk and talk. Ni ser... Det här börjar bli populärt att gå på walk and talk. Till och med katterna vill komma med mig på walk and talk. Ja, och de har börjat undra, vad gör matte för konstiga saker? Vi tar många korta promenader. Eller många blir det inte, då ljuger jag. För att det är så mycket annat man behöver göra. Och jag måste dela upp allting i många... Många episoder kan man väl kalla det för. Och sen så... så man får göra allting utifrån sin förmåga. Titta nu båda med. Ja, det här var lite kul. Hej! Det här är kärlek på hög nivå. Det här kallar jag för gudomlig kärlek. Det är kärlek från mitt hjärta. Och från deras hjärtan. Hej på er. Och ni blir så smutsiga. Ni blir så smutsiga. De liksom rullar sig i gruset. Men jag känner att jag
tänkte gå lite vidare här. Så de får följa efter om de vill på en liten walk and talk. Ja, det får man göra. Det kanske finns några mer som vill komma ut hit. Det är coronafritt här. Det ser ni. Det finns ingen trängsel. Inte mycket människor. Så här är det coronafritt. Och man kan faktiskt komma hit. Om man har möjlighet att ta sig hit. Så får man komma hit. Och vi kan gå på en coronafri promenad. Och jag kan köra en liten walk and talk. Du behöver absolut inte bli inblandad i det. Men som sagt var, alla kära, goa, fina människor på den här planeten. Idag sprudlar det och bubblar inom mig. Som det ofta gör faktiskt när jag vaknar på morgnarna. Och jag har lärt mig nu att sortera ut. Och att inte tänka på sånt som jag inte kan påverka just nu. Vi säger att du kanske ligger i din säng, du vaknar, du har grubblerier. Men vet ni vad? Det är så bra att tänka eller att inte tänka. Att försöka att inte tänka. Och hur ska man då göra, tänker många då. Det finns ju väldigt många som redan är bekväma med meditationer. Det finns ju healingar som jag har nämnt tidigare. Det finns ju alla möjliga mästare. Det finns ju massor med vishetslärare. Som jag kallar det för. Det är människor som står på en högre nivå. Än vad en del andra gör. Och alla människor befinner sig på sin egen lilla nivå. Så du har ju din nivå. Du har ju dina erfarenheter, kunskaper, tankar och så vidare. Insikter. Och insikter kan du få varje dag. Och jag hoppas med mina walk and talks. Att jag ska kunna göra dig lite gladare. Kanske få någon liten tanke som känns bra. Och att du kanske kan släppa de här jobbiga tankarna. Man kan nästan jag kan nästan se framför mig som att det blir som en grå sörja. Nästan som en konstig grå sörja som liksom du kan se inom dig. Om det blir för mycket av någonting. Det här när du tänker tankar fram och tillbaks. Jag skulle kanske kunna göra det. Nej, jag kommer ju inte klara det. Nej, jag kommer inte orka det. Åh, min kropp klarar inte det. Jag har så ont i benen. Jag kan inte gå ut och gå. Ja, jo, men jag kanske kan gå lite grann. Man kanske kan gå lite sakta. Åh, det blåser lite. Nej, det är kallt och det blåser. Det är lite svalt, men det är plusgrader. Åh, det är plusgrader. Tänk så fantastiskt det. Titta så glada de är. Titta, vi är glada allihopa här. Ja, du kanske har en hund som du ska gå ut och gå med. Och så när du känner den här glädjen och den här sprudlande energin inom dig. En annan typ av energi som liksom är på ett högre plan. Du känner den här kärleken bara liksom till livet. Att kan du känna kärleken till livet? Det finns så jättemycket roligt. Och det är ju du som sätter de här gränserna då. Det är du inom dig som har de här tankarna och hittar på de här tankarna och skapar massa grejer då, va. Men just nu, i detta nu, var den befinner dig, om du ligger och sover, du precis har vaknat, du har haft en jobbig tung dag, du ska gå och lägga dig. Du har vaknat många gånger, du måste sova lite, men var du än befinner dig. Så just precis nu, detta nu, fundera på om du kan göra skillnad. Kan du göra någon skillnad? Kan du påverka det som du tycker är liksom besvärligt eller som kanske är lite jobbigt? Kan du påverka det här? Kan du liksom släppa det? För om du inte kan göra någonting just precis nu. Om du inte kan, det kan vara ekonomi. Det är ju många som har ekonomiska problem och det är ju självklart att det kan bli så nu. Men det gäller ju också att vara lite förberedd. Att kanske förstå vad som kan
vad som kan bli ett resultat av vårt handlande. Så vi säger till exempel att det är dåliga tider. Du får gå ner i arbetstid. Du kan inte jobba lika mycket som du har gjort. Nej, och då kanske du inte kan köpa den här nya telefonen eller nya tvn. Ja, och så kanske det blir ett problem för dig. Men det problemet är ditt problem, för det är du som ville ha den här nya telefonen. Och om du just nu kanske ligger i din säng och inte kan sova för att grubbla på din inkomst och att den har blivit lägre och så vidare. Så kanske du liksom får släppa det här med den här nya telefonen ett tag. Och så får du liksom ta det, du får kanske ta det en annan gång. Det här är bara ett exempel. Det kan ju vara så att du tänker så att, nej men jag vet inte hur jag ska få mat för dagen. Och vad kan jag göra åt det? Det finns jättemycket saker man kan göra. Vi är jättemånga människor och många vill hjälpa till. Så vi är väldigt många som är hjälpsamma. Om du är öppen och ärlig och säger så här att jag har fått gå ner i tid. Och jag har liksom inte mat för dagen. Det finns möjligheter, det finns olika, det finns först och främst så finns det ju de här härbärgena. Det finns ju platser där du kan få ett mål mat. Du kan äta väldigt, väldigt billigt vissa dagar inom Svenska kyrkan. Svenska kyrkan, ja, det är helt fantastiskt att man faktiskt kan bli mätt. Genom att på många, många ställen så faktiskt så serverar man då kanske soppa, bröd och så vidare. Och i dessa tider nu när det är corona, man inte kan vara inomhus, så brukar många lösa det här ändå. Det är ju väldigt många som också då skänker pengar. Man kan swisha till olika organisationer. Ibland kan jag tänka och känna, alltså den här organisationen, hur mycket pengar kommer fram till den personen som verkligen behöver det. Du kanske själv inte har jättemycket, man tänker så här, om många ger, om många skänker lite, så blir det ju liksom mycket om många gör det, va? Då blir det ju mycket. Så jag försöker liksom bara få er att tänka att möjligheter, och att kanske det kanske inte går att lösa ditt problem just precis nu. Kan du liksom bara göra någon typ av, fokusera på en jättefin björk. Det här vackra, bara titta på björken så här. Åh, vad fina färger. Alltså vit, grå, vitt och grått. Grått är faktiskt hoppets färg. Så den här gråa sörjan som man kan se inom sig, det är bara någonting som jag ser inom mig. Du kanske ser någonting helt annat. Du kanske ser ett fantastiskt ljus inom dig. Ett helt underbart ljus, och så fokuserar du bara på det. Du kan fokusera på den här jättevackra, vita, fina trädstammen här. Då glömmer du bort ditt problem och ditt besvär som du inte kan lösa just nu. För du ligger ju i sängen och du försöker somna om, eller ja, och kan du inte somna, det är faktiskt ingen idé att ligga kvar. Jag har försökt och legat och tänkt, jag kan ligga här tyst och snällt, och det kanske är andra som sover i huset, men du kan smyga upp, du kan gå ut, du kan köra en liten walk. Om du inte kan köra en walk så kanske du kan ta dig fram på jul eller någonting. På något sätt så kan du göra någonting, va? Som bryter de här tankarna som går fram och tillbaka och som kräver mycket energi av dig. Och när alla de här tankarna som går fram och tillbaka kräver energi av dig, så blir du ju också trött. Och du blir slut. Du känner dig som utbränd. Som är ett väldigt populärt ord idag. Att jag är utbränd. Jag är helt utbränd. Och så tänker man så här. Ja, men varför är jag utbränd? Varför är du utbränd?
Vad är det du har gjort? Varför är du så slutkörd? Kan du liksom försöka släppa tanken på att det är slutkörd? Om du släpper tanken så här att vi liksom bara knycklar in den här känslan av att vara slutkörd. Knycklar in den i en bit papper. Det är kanske en jättefint blått papper eller gult som solen. Och så lägger du in, knycklar pappret runt den här känslan att du är slutkörd. Och så bara kastar du iväg den så här, wow, nu är den känslan borta just nu. Och då kan vi liksom fokusera på just nu. Du kanske har någonting vackert i ditt hem. En fin lampa kanske med ett jättehärligt ljus. Eller en mysig lampa. En ljusslinga. Du kanske har ett tänt ljus. Du har tänt ett ljus för att du vill visa andevärlden. Du vill känna den här harmonin, värmen, lugnet av ett litet tänt ljus. Du fokuserar på det här ljuset. Och vips så bara försvinner känslan av att du är så här utbränd och slutkörd. Och sen när du bara lugnar ner dig och det är så där, du kanske kan börja bena ut vad det är som gör att du är slutkörd. Finns det någonting du kan förändra i ditt liv och så vidare. Och det är klart att du kan förändra. Du har ju möjlighet att göra val. Faktiskt. Och har du gjort val som kanske varit tokiga, så kanske du kan ändra de här valen och göra om valen och försöka se möjligheter. Så sakta men säkert så kommer de här möjligheterna. Okej, du kanske inte kan köpa den här absolut nyaste mobilen eller den nyaste bilen eller den här super-tvn, en ny dator. Du kanske inte kan göra det just nu för du har liksom inte den inkomsten. Nej, och då får du släppa det och försöka tänka på vad kan vara det bästa just nu. Man mår jättebra om man kan hjälpa någon. Om man inte kan hjälpa någon fysiskt. Jag har mycket begränsningar så idag har jag svårt att hjälpa till fysiskt. Men jag har burit. Jag har hjälpt till med flytter. Jag har kört. Jag har skjutsat. Jag har burit och släpat. Och du kanske känner så. Jag har gjort allt det där redan. Men det finns alltid någonting du kan hjälpa till med. Du kanske kan skänka en slant till någon som verkligen behöver det. Det kanske finns någon som inte har mat idag. Som inte kan äta idag. Det kanske finns en sån du kan hjälpa. Eller du kanske kan i alla fall gå till affären. Och självklart hålla avstånden. Du kan gå till affären och hålla avstånd till andra så att du inte får covid-19. Sunt förnuft. Tvätta händerna, sprita om du tycker det känns bra. Om du nu vill ha en ansiktsmask så är det bara att sätta på dig en ansiktsmask. Och behöver ett visir så får du väl sätta på dig ett visir. Det är dina tankar då som sätter gränser. Om du skäms för att ha ett visir på dig, det ser inte bra ut. Då kanske det är fel att tänka på hur du ser ut just nu när det är en pandemi. Du kanske måste skydda din säkerhet eller ditt liv. För att vi alla vill ju överleva, vi alla vill ju leva. Och då måste vi kanske göra lite uppoffringar för att överleva. Så jag vill ju bara att ni ska liksom försöka. Tänk så här. Åh. Andas bara vanligt, precis som du brukar göra. Kan du känna någon god lukt? Eller nej, jag kan inte känna någon lukt där. Men du känner liksom att du får in luft när du andas. Vi kan faktiskt fortfarande andas här på jorden och så att vi överlever. Och bara känna att du överlever. Jag lever ju faktiskt, så kan du faktiskt andas. Det måste ju vara helt fantastiskt. Så ja, jag hade jättemycket saker som jag har tänkt på. Jag vill prata om allt med energier, stress. Men det har varit lite utbrändhet här. Hur man skulle kunna bara tänka. Kan jag göra någonting åt
det här precis just nu, denna lördag? Kan jag få ett jobb idag? Nej, men om jag inte kan det så får jag kanske vänta till på måndag eller tisdag. Men jag kan göra mitt bästa. Jag kan söka 10 jobb, 20 jobb, 30 jobb, 40 jobb. Jag kanske kan samla in lite pant. Om du absolut känner att du har inga utsikter att få ett jobb just nu, du tror inte på att det kommer liksom ge dig någonting, så vad heter det? Så kan du kanske panta. Du kanske frågar om någon har pant. Du kanske kan be någon snällt: kan du hjälpa mig? Jag har ingen mat för idag. Och det ska vara till överlevande syften. Man ska inte begära och fråga: kan jag få låna pengar eller få pengar av dig till den här senaste mobilen? För det är ju liksom, det känns att det är väldigt fel. Då är du inne lite på fel spår. Men om det handlar om överlevande behov, för att överleva, så kan du ju självklart fråga någon. Någon som du tror liksom ändå har möjlighet att avvara lite mat. Det kanske bara är att få lite mat. Okej, det finns liksom inga hinder. Det finns inget som är omöjligt eller så. Utan känn bara att du är positiv och att du försöker stilla ditt sinne. Att du försöker liksom landa i den här... Ja, nu är vi tillbaka till Agda. Jag ska släppa ut Agda snart, men katterna är ju... Jag tror att de liksom tycker att det är lite jobbigt med det här ljudet. Att han håller på att börja kuckelikuva här. Så han... Ja, katter är ju sådana. De kan ju vilja jaga, en instinkt. Jaga det som stör dem. Eller retar dem. Det är lite så. Katter kan vara lite så. Sen har jag faktiskt min son på besök här och så. Men vi har ju coronafritt. Vi har ju fastigheter som är en bit ifrån varandra. Och vi umgås inte liksom på varandra inomhus eller så. Utan vi försöker verkligen tänka på avstånd och att inte bli sjuka. Och även om vi måste åka och handla och så vidare, så tänker vi på avstånden. Vi tänker på om någon är snuvig, förkyld eller någonting. Att man absolut inte är nära den här människan då, va. Då får man hålla sig liksom lite för sig själv. Ja, det var det. Det var en ganska lång walk and talk. Men stressa inte. Om det är positiv stress så kan du göra det. Om du känner dig glad. Wow. Upprymd, ja, jag ska ut och bara gå liksom, eller springa, eller jag ska städa idag, det blir så fint i mitt hem. Då är det positiv stress. Okej, ha det så jättebra nu från Bibish.